Ja, då klär man här igen och idag ska vi spela nya Super Mario Bros 3. Men jag tror jag vet exakt vad som står, va? För då blinkar det nere, varning, hippie och peta edition. Jag vet inte vad vi har att vänta oss av det här. Men det blir säkert bra i slutändan. Vad är det här då? Text som jag inte kan förstå. Ännu mer text som jag inte förstår. Okej, han är arg, men jag vet inte varför han är arg. Ja, okej, han misshandlar sköldpaddor. Så. De äter svamp också. Ja, luggan där är sjuker. Och sen, jag vet inte fan vad som står, men det är någonting med 1000 i alla fall, så då blir det säkert bra. Höga siffror gillar vi. En karta. Vart är jag någonstans, står det? Den gröna måste vara jag, va? Eller något, jag har inte en aning. Blubb, blubb, simma, simma. Ja, något i den stilen, ja. I helvete. Okej. Ah! Attackerande skyltar, vad i helvete? The fuck? En pigg jävel. Nej, fuck this. De tog min mark. Igen. Okej, vem fan planterar träd där? Ah! Ge tillbaks min mark. Jag vet att det finns ett träd här. Ge tillbaks min mark, säger jag. Hippies. Bävrar. Vadå, på rörpenetrering? Har jag beställt en sån? Nej, det har jag inte. Varför? Vad är det där? Vad i helvete är det här? Okej. Nu förstår ni varför vi hatar. What the fuck? Spring! Är det the fuck? Bullarsel! Det blir då inga kanelbullar. Skylt! Så kolla, han slår ner fåglar. Det är ingen skylt, en jävla flugsmälla. Får vi se hur länge jag orkar spela. Tiris! Åh, som ni den orkar känna. Men vad fan var det där? Ja, det ska vara den stora jävla dildon uppkörd också när vi ändå... Ändå igång! Jag hoppar! Jag fucking hoppar! Snart startar jag fan program och bindar... Knappar för min Xbox då och så kör det här. Utan tagga... Tagga, skylda. Fuck off! Oh, hoppa. Jag får över! Okej, Mario bög. Men kör upp något. För... vad fan är det då? Alltså nu jag börjar tappa talamodet. Nu jag börjar bli arg. Åh, jag kommer över. Wing! Bever! Va? Okej! Man kan tydligen bryta ljudbarriären genom att hoppa på den här. Boom! Kom! Jag var på! Jävla träd! Det är just därför vi har skogshuggare, så sånt här inte ska hända. Spring ditt lilla jävla mifo! Varför buggar han? Åh! Och tagg dem med. Det sa de inte när jag skrev upp för det här. Åh, jag har klarat. Ditt arsel fullt med mynt. Men ändå i farten, lägg in en hel jävla sparbank i arselt. Åh! What? Fan! Alltså jag... jag kommer snart. Tar det trädet. Tälja något olämpligt av det. Och sen slå någon med. Ja, men det var då självaste...
Nu kör vi. Oh, spring, spring ditt lilla jävla tappade helvete. Nu ska jag dricka vatten. För övrigt när jag sitter och spelar just det här spelet ser jag mitt liv passera revy. Genom att få ett rör i pannan. Okej, nu klarar vi det här, Ja! Pissa på någons ansikte och kalla honom för Gunn. Jag vet inte att jag har någonting emot någon som heter Gunn, men... Bäver? Ja! Ja! Men för... Alltså... Träd! Hopp! Bukake i ansiktet på... Jag vet inte vad, en vattenflaska eller något. Men är du dum i hela jävla huvudet, ditt jävla lilla jävla... Han. Mario, du passar inte med mustasch och hatt. Ja, kolla nu, jag får levera den backen. Och så får vi en skylt i pannan. Ja, ja! Okej. Nu kör vi, seriöst. Så långt gick jag för seriöst! Nej, så faller vi i marken. Nej, jag klarar mig. Oh, det var nära. Hoppa! Hoppa! Bara du... Ditt ansikte. Nej, nu skiter vi där. Nu är jag arg. Hej.